Ja, välkommen till bloggen. Jag är nästan tom kyrka ser det ut som. Men om vi vänder här så ser ni att här jobbas det febrilt. Erik, du håller på med att hänga upp lampor. Ja. Och det, är du i bild där tycker du? Ja. Ha? Ser du bra ut? Ja. Kan rätta till luggen lite. Bra. Och Hanna, vad är det för en sak du har satt upp här? Den kan man blända folk med. Vad heter den? Blinders kanske? Oh, blinders, ja. Ja, och jag har faktiskt riggat upp trummorna idag här. Hanna har satt upp mickarna. De är i vägen tycker jag. Det är ganska trångseende här, kolla här. Vi ska ju få plats. Men det ska nog gå bra. Vi ska spela som sagt för konfirmander idag. Halv åtta, eller sju kommer de och halv åtta ska vi spela. Och ja, vi tror att det ska bli bra faktiskt. Här ska vi se hur det ser ut. Här är kyrkan och här där inne ska vi spela. Där alltså. Ja, det var det hela. Där kommer Olle. Han har varit ute med hunden. Kan du vinka sig glad ut, Olle? Kunde han, vad duktig han är. Hej då bloggen, ha det bra.